Det här är Vakna med Idol. Varje fredag så bjuder jag idolerna på lite bullar, lite kaffe. Jag väcker dem och ställer alla de där frågorna ni vill ha svaren på. Den här veckan ska jag väcka Hanna. Så följ med. Det är som födelsedag. Eller julafton. Alltså, okej, ska jag göra det? Ja. Ja, Molly. Alltså, Hanna, jag är så jävla dålig på att sjunga. Här har du. Ja, men tack. Får jag sitta här? Ja, självklart. Jag ska köra med skorna. Jag behöver lyfta skosvett. Du hade nästan fått komma upp med skor i sängen. Jag hade det. Ja. Alltså, mina fördomar, alltså om man får vara fördomsfull, vilket människor är. Du ska vara så här, typ som den här. Alltså att allt ska vara så himla så här, perfekt. Ja, liksom. Det är väl jättetrevligt om folk tror det, men nej. Men är du medveten om att vissa människor har den bilden? Ja, ibland, innan de känner mig kanske. Men du är ganska grov. Alltså, det beror väl på vad man jämför med. Det beror, alltså, jag är nog inte så här grov allmänt, men kanske grövre än man tror, kanske. Okej, men vad är det grövsta liksom, du gjort? Nej, men det vet jag inte. Jag är väl mest lite klumpig, typ. Men vad var du klumpat till dig med då? Alltså jag klumpade till mig ganska nyligen. När jag skulle byta tröja till den tröjan jag skulle ha. Så tappade jag den i toaletten istället. Tog du ner handen då? Nej, jag vet inte vad jag gjorde riktigt. Nej, men jag la den någonstans, sen så bara stod jag och till den och så bara oj, så flöt hela ner i toaletten. Och om det hade varit bajs i toan? Hade du inte? Det hade inte förvånat mig. Nej, jag vet inte. Jag har gjort det. Har du satt upp så då? Ja. Du har det? Jättesnabbt. Har du någonsin varit liksom utanför eller mobbad eller liksom haft en sån tid i livet? Alltså ja, jag var väldigt utanför i sexan. Alltså vi bytte skola från femman till sexan. Mm. Alltså jag låste liksom in mig på toaletten på rasterna så här, för att jag vill inte synas ensam. Typ. Och då, men jag tror inte det var någon som riktigt la märke till det, för alla hade ju sina problem. Liksom. Det är så sjukt att du säger med toaletten, för jag kommer ihåg i min skola så var det också jag. Jag åt så här lunch på toan själv. Lite så, alltså i åttan tror jag att det var. Medan för att det var någon gång jag skulle sätta mig i matsalen. Och du vet, man vill ju inte sitta själv i matsalen. Alltså, det är ju så jävla pinsamt. Och du vet, man sätter sig och alla reser sig igår. Nej, har det varit så? Ja. Ur det så växte så här revanschlusten fram. Att man ville bara säga, okej, men ändå så kommer ni visst vilja hänga med mig. Och då ska jag säga nej. Har du någon liknande? Alltså, jag kanske inte riktigt så här på samma sätt. Utan mer att jag... Jag höll ju på med musiken mycket vid sidan om och sjöng och så här, och jag hade ju min familj. Och, så att det var ju det som fick mig att, det var ju det enda som jag mådde bra av under den här tiden. Mm. Och det var det som fick mig att liksom bygga upp mitt självförtroende igen och känna att, typ när jag stod på scen, att jag kunde känna att men shit, jag har ändå en identitet, jag är ändå någon, det finns folk som gillar det jag gör. Men då kan man ju säga att det någonstans, det blev ju ändå... En revansch, fast indirekt. Alltså du satsade ju allt krutet i musiken istället. Och nu sitter du här i Idol. Men det är också det att jag, alltså, att jag hade hopp hela tiden. Det var typ det som räddar mig egentligen, skulle jag säga. Att jag alltid haft hopp. Mm. Och det är väl det också som jag har insett ännu mer efter det. Att det hjälper verkligen. Att tro på sig själv. Vad är det värsta du varit med om i livet? Det värsta jag varit med om, det är nog så här. När det var... Det var typ ett double heartbreak, skulle jag säga. Eller egentligen tre gånger typ. Som hör ihop. Ja, men jag fick hjärtat krossat. Och sen så efter ett långt tag så fick jag reda på en sak som gjorde att liksom, mitt hjärta krossades av min bästa kompis. Och det var något som, alltså det var väldigt så här, stort, helt sjukt. Alltså, så här, det, men det blev alltså, väldigt, väldigt mycket sorg. Liksom på ett sätt. För det var nästan som att två personer, och de typ älskar mig hela världen, dog på ett sätt, förstår du? Och var det de två som höll på? Ja, men kanske lite så, ja. Jag vill inte gå in på så mycket detaljer eller hänga ut någon och sådär. Men det var inte kul. Det kommer jag tänka på fredag när jag sjunger också. Hur kommer det liksom ta sig uttryck i din liksom sång? Alltså jättemycket. För att alltså, låt jag sjunger heter Bleeding Love. Liksom. Mm. Varje gång jag sjunger det så tas jag liksom tillbaka till de känslor som alltid finns inom mig. Och det är väldigt skönt att få släppa ut dem. Har du någonsin gjort något olagligt? Typ snott något? Om man ska vara helt ärlig. Helt ärlig. En gång, av misstag, snott en skumtomte. Kan jag bli åtalad för det här nu? Om man tittar, ni, och är jättesugen på att bjuda dig på en dejt, hur gör man då? Det skärmar jag ser när man inte försöker skärma mig. Om man försöker skärma mig så blir det automatiskt att jag blir kanske lite så här.
tillbakadragen. Men och vilken är din typ då? Åh gud. Jag vet inte. Alltså utifrån mina egna erfarenheter, vilka jag fått liksom crush på, så har jag ingen typ. Alltså utseendet, det är inte det som, det låter klyschigt, men det är inte det som spelar roll för mig så, utan om jag blir charmad av någon, då kommer jag ju tycka att den är snygg. Men spännande, men du, alltså jag har ju hört om romansryktena här i huset. Ja, du tänker på eller tänker du på Magnus och Olivia? Nej, jag tänker på dig och Noah. Jaha. Ja, I'm sorry to disappoint you. Nej, men inte än, men jag, nej. Nej, jag fattar. Du kan ju fråga mig om någon vecka igen, men... Nej. Men Olivia Magnus har du? Olivia Magnus? Nej, men jag kanske försöker mig, jag ska inte säga mer. Kan du inte ringa henne nu? Annars får du ringa Magnus. Mm. Tjena Mange, det är Daniel Redger. Tjena Redger. Du? Ja? Jag tänkte bara kolla om det är en romans mellan dig och Olivia på G. Nej, det är det inte. Är du säker? Vi är bara väldigt goda vänner. Än så länge. Vi är bara väldigt goda vänner. Ja, jag förstår. Jag skulle bara kolla det. Vi ses. Ha det bra. Man märkte att jag ljög. Tack så jättemycket. Varsågod. För den här fina frukosten. Vilken söt. Väldigt insta-friendly. Så, I'm out of here. Hejdå. Hejdå. Vilken härlig morgon.